the shape of you. Det här kommer att bli roligt. De två första avsnittet, de har handlat om latinamerikansk dans. Det har varit cha-cha-cha och det har varit salsa. Men idag ska vi dansa något helt svenskt. Nämligen. Bugg! Bugg är en av Sveriges vanligaste sällskapsdanser. Det är en improviserad pardans där den som för den han dansar med genom olika turer och snurrar helt spontant. Det här med lyft och tricks är väldigt karaktäristiskt i just buggen. Och givetvis ska vi lära oss en hel del sånt idag. Men vi börjar med det viktigaste, grundsteget. Bugg. Fyra taktslag. Man trampar rytmen varje taktslag. Gå, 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 gå. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. Jättebra. Mannen börjar vänster fram, kvinnan börjar höger fram. Så att vi gör en steg framåt och med vänster och sen en steg bakåt med vänster. Så du gör framåt med höger och bakåt med höger. Så kolla här, framåt och bakåt. Höger ben, alltså mannens höger och kvinnans vänster är på samma plats och trampar på samma plats. Andra foten går bakåt och framåt hela tiden. Är det här den klassiska svenska buggen? Ja. Det är den där grundstegen med det mest typiska bugggrundsteg. Och sen har man lite rytm och lite gung i kroppen så att man får den härliga, svängiga, roliga, skojiga rörelsen. Boom, och bakåt och fram och bakåt. Ja, trampa och trampa. Precis. Som ni ser, kvinnan går bara höger fram och höger bakåt. Och samma sak mot varandra. Jag vänder mot henne. Båda börjar framåt. Kvinna höger framåt, mannen vänster framåt. Ta fin handfattning. Mannen placerar sina händer. Kvinna på mannens händer. Yes. Och sen 5, 6, 7, 8. Mot och från. Mot och från. Jättebra. Buggen skiljer sig som pardans från andra danser. På det vis att de som dansar inte håller om varandra. Som i till exempel vals eller foxtrot. Man håller istället i varandra i en eller bägge händerna. Större delen av tiden och byter grepp ofta. Och genom olika tryck och rörelser så visar man sin partner vad det är som händer härnäst. Yay! Vet du vad jag kan bevisa här? Nu är du dansare förvisso. Ja. Men jag har ju lärt mig under mina år på logen, kan man säga då, på danslokal. Sådana här saker som man känner igen. Alltså om man då gör så här. Om någon gör så här, då förstår jag att vi ska gå runt. Och så förstår jag att armen ska gå bak. Jaha, nu bytte du. Nu tog du över. Jag tog över dig. Jag skulle ju föra dig. Förlåt, det är naturligt i min blod att jag ska föra. Nu var det faktiskt min tur. Okay. Jag skulle visa dig men det, vad jag känner. Det finns i DNA, förlåt. Ja, jag måste föra, förlåt. Låt oss att du är jag. Okej. Ja, och så är jag till. Okej. Och så gör jag så här. Ja. Titta. Du hänger med. Ja. Och du hänger med. Ja. Så. Och sen kanske jag gör så här. Ja. Så är det här ganska typiska bugggrejer. Ja, nej. Okej då. Ja, jag var inte tydlig där. Ja, exakt. Jag var inte tydlig. Ja, absolut. För men därför, det här betyder ju egentligen att vem som helst kan föra i bugg. Och här har vi också bevisat varför ska man hålla armarna här nära. För att om de går ihop hela tiden så får min partner information att jag ska gå under arm hela tiden. Ja, även om mannen inte vill för liksom vända. Så när vi lyfter upp armen så det är information. Nu händer vändning under armen. Men om vi dansar hela tiden så kvinnan får bara, ska jag gå under? Nej. Nej, ska vända någonstans? Nej. Jag har aldrig tänkt på det. Det är faktiskt precis så det är. Ja, precis. Ja. Så nära, när vi dansar tillsammans. Öppna ett arm om vi vill gå föra förbi eller till en lägre snurr. Lyft upp armen när man gör under armstängvändning med varandra. Ja. Så tydliga rörelser. Och lyft båda arm så antagligen kommer vi göra någonting exakt liknande. Och lyft upp tillbaks. Du gillar mitt trick? Ja. Jag gillar den. Så tydlighet är viktigt i buggen. Att information går här utan att vi pratar med varandra. Namnet bugg kommer från jitterbugg. Ett samlingsnamn för en mängd olika typer av swingdanser. Som till exempel jive, east coast swing och lindy hop.
Bugg är väldigt personligt. Man sätter ihop sina helt egna kombinationer och oftast blir därför varje dans unik. Och så älskar ju jag det här med lyft. Kom ihåg den att när du bara svänger runt, när jag måste liksom lyfta upp mina ben lite så där, ja? Den tycker jag är jätterolig. Ja, eller hur? Och den kan kanske alla göra. Mm. Den är ganska enkel. För mig så, är den ganska enkel. Enkel förklaring. Jag ska hålla Linda helt ur balans i luften på min en ben. Sen på annan ben. Rätta det där bara. Du ska inte hålla mig helt ur balans. Du ska hålla mig... diagonalt. Ja. Du är uppe i luften. Ja. Ja. Mm. Och jag balanserar dig på med en ben. Ja. Som en cirkus. Som en cirkus. Och som tjej... cirkus. Så räcker det med att man håller kroppen ganska rakt. Cirkus, Kristian och Linda. Vi ska gå till turné snart. Med vår cirkus. Med alla våra ja, exakt. Det vore bra lyft. Så, absolut. Men det är jätteviktigt att ni inte provar hemma. Nej, men vi kan inte säga så varje gång. Nej, men det är viktigt för att folk är galna hemma. De vill prova allting vad vi gör. Ja. Vi inspirerar dem och sen börjar de prova. Och den första vändningen ramlar de omkull. Ja. Aha. Det är så man börjar. För att kunna lära sig ett lyft så måste man öva på det. Eller hur? Man föds ju inte fullärd. Du kan ju göra det här lyftet nu. Hur var det i början kan man ju fråga sig. När jag föddes. Nej, men jag var inte riktigt så där att bara börja göra tricks och grejer. Nej, men innan du gjorde det här tricket, lyftet första gången. Ja. Ja. Hur började du? Man kan inte göra det... perfekt första gången. Man jag måste ju misslyckas. Jag studerade väldigt noggrant visuellt hur andra gör som kan detta. Ja. Så då kan ni alltså studera detta noggrant och sen lära dig själv hemma. Perfekt. Sen behöver man också någon som är... dansant? Ja, eller i alla fall en person skulle vara bra att ha som kan detta. En av två. En av två. Okej, okay, ja. Först gör man preparation neråt, ja. Och nu, säg när du är klar så åker vi. Okej, då kör vi. Hur länge? Hopp, hej. Hej. Det är verkligen, det är cirkus. Känns det? Det är karusell. Jo, men... den där är ju rolig. Det är roligt, visuellt roligt, jättekul. Visst så. Är den ganska cool. Tänk att lägga in den där när man kör bugg. Den är ju faktiskt snygg. Ja. Så nu filmar vi dina ben så man kan se igen hur man gör. Alltså viktigt att man håller balans liksom. Ja, men egentligen det du gör är så här. Ja, precis. Ja. Och det jag gör det jag håller med sådär. Japp, då åker vi. Då åker vi. Oj, vad gör du nu? Preparation. Va? Vänta, du ska sitta rakt ju ändå. Du behöver inte ta den där diagonalpositionen. Rakt. Armar ut. Ja. Och så ut med benen. Där. Jo, men jag måste spänna mig ganska mycket ändå. Det är ganska jobbigt för mig också. Ja. Och så här kan det se ut när man lägger in det i dansen. Ja. För att det kan gå fel ibland. En annan lyft som kan gå också illa som vi gör i buggen. Ja. Är det den att du åker här mellan ben, ja? Jag visar rätt hur det går rätt först. Jag visar hur det går rätt. Ja, okej. Okay. Vi åker. Boom. Och sen åker man tillbaks. Hur det kan gå fel, är det att ni har lite svettiga händer? Jag vill inte ha fel av mig. Visa allting som går fel till skillnad från hur man gör det rätt. Ja, folk måste ha vision också att så kan det också gå. Okej. Okay. Ni tror att ni kommer dra kvinnan upp igen, men hon är inte där längre. Ni är ur balans och sen... men Christian, nu vet jag vad som kommer hända. Det är jätteläskigt. Ja, jag vet. Okej. Åh, händerna släpper och ni bara... Titta, exakt så får jag lyfta upp det. Men fy, vilken tråkig grej.
Betydligt roligare och mindre avancerat är det då med en enkel liten kanelbulle. Mannen lyfter upp sin vänster arm och kvinnan vänder mot sols in till vänster håll, liksom mot sols vänster håll. Och sen får vi en liten fin position. Kvinnan på mannens högersida. Kanelbulle, är det jag som är bullen? Det är lite mer att man snurrar in och kanelbulle är lite mer snurrig också form. Så därför antagligen har några kommit på den där. Ja, så mannen lyfter upp vänsterarmen och kvinna vänder mot vänster håll, mot sols håll. Och hamnar på mannens högersida. Så vi ändrar inte handpositionen. Och sen kommer du tillbaks. Och med tandsteg, om vi trampar hela tiden rytmen, får vi en jättefin buggfigur som heter kanelbulle. Ja. Ja. Okej. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Snurra in, gå tillsammans. Jättebra. Och snurra ut igen. Grundsteg mellan. Snurra in. Gå på plats. Och snurra ut när man känner för det. Bra, enkelt. Ja, enkelt. Ja. Bra. Ja, den är jättefin. Och så tar vi något lite svårare. Trick. Lyft. Jo. Nej. Du kan inte, just i det här fallet kan man inte säga nej. För buggen är ju väldigt mycket lyft. Alla har sett Grease, då vet man ju precis hur de gör. Då, så här på hoppa sidan. Hoppa på min vänster sida, hoppa på min höger sida. Ja. Ja, exakt. Och sen upp. Ja, det här kommer ju hända samma som hände i en annan dansprogram när du slog in den där hängtaket med dina fötter. Det ska vi inte göra här faktiskt. Jag kan visa bild. Jag kan visa bild. Ja. Precis. När Lindas ben är genom taket. Absolut. Det är en minne för livet. Ja. Men vi fortsätter. Ja. Ja. Så. Den kanske den där första momentet kan ni klara hemma faktiskt. Det är jättetrevligt. Fredagkvällar. Ja, fredagkvällar. Ja. Ja. Vilken sida? Ja, men. Rakt. Ja, okay. Ja. Och ett. Jättebra. Och nu måste vara stark för att jag tar henne till min vänster sida. Boom! Och sen till höger sida. Boom! Och sen en liten rund. Akta ryggen nu. Det är väldigt förebyggande för ryggskott. Och lite action. Och raka lite snabbare. Ben. Ja, och raka ben. Ja, raka. Och rock and roll. Ja. Och bugg. Ja. Och action. Yeah. Boom! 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 Hela vägen runt oss. Alltså. Vart skulle jag ta vägen? Ja, men det är lugnt. Ja, men, varför så? Jag klarade det. Du hade så mycket fart. Det bara puff. Okej, tanken är att man ska ena sidan och ner, eller ja. Men det var jättetrevligt att du åkte hela vägen. Hoppa bara på en sida, liksom benen uppåt. Att man är liksom nästan fångad som en att sådär i famnen. Men du kommer och lyfter upp dina ben. Så där får man bara sådär. Först upp. Tekniken först. Mannen stöttar med handen här. Ja. Och fångar kvinnans ben. Och placerar lite på sin mannens vänster höft. Och kvinnan raka ben ihop. Som en ordentlig kvinna gör. Bara benen ihop och uppåt. Ja. Mm-hmm. Ja. Boom. Ha. Så. Ha. Och sen tillbaks. Och viktigt också tillbaksgång. Att den inte bara var ju faktiskt ganska enkel. Ja, den är enkel. Den är rolig. Stöttande med höger arm runt. Fångar upp. Placera henne stadigt, båda benen här, puff, och hjälper hela vägen tillbaks. Inte så, lyfter klar, okej, ja, nu kör vi. Är det enklaste av de här dagens tre? Ja. Då kan Joel prova den. Ja. Nej. En gång till, en, två, här, och sen tillbaks. Jag tar kamera som vanligt. En gång. Yes. Så. Joel. Fint. Joel är på väg. Du blir ju ändå på något vis. Inte för att du är tung på det. Det här är ju tydligen enligt Christian det lättaste trickset. Ja. Ja. Okay. Och du har buggat förut. 100 år sedan. Ja. Ja. Vi testar. Ja. Okej, hur gör man? Du ska stötta här. Ja. Där. Så. Jag hoppar upp och jag landar med benen där. Vad ska jag ha den här då? Under benen. Jaha, just det. Okay. Ja. Just det. Ja. Och sen viker upp henne lite grann på din vänster sida och placerar ner på golvet igen.
Här kommer jag. Och så tillbaka. Titta vad bra! Hur många så lätt? Titta! Ja, buggen är relativt enkelt att lära sig. Den handlar mest om takt och känsla och förstås glädje. Känner du inspirerade? Och nästa vecka så blir det... Kolla på!